on internet! En sak idag ska handla om autonoma fordon igen. Och jag vet, men det här beror på att jag tycker att detta är en, det är lite grann som eh, den perfekta stormen här, där så mycket olika tekniker möts och kolliderar med mänskliga uppfattningar och sådär. Eh, och jag blir hela tiden påmind om det. Två händelser här. I förra veckan så jobbade jag eh, med ett, eh, ett gigantiskt företag inom transportsektorn, får vi väl kalla dem. Och deras vd hade en Q&A där han fick en fråga om hur de förhöll sig till autonoma fordon. Eh, och Då svarade han eh, klokt tycker jag. Han sa såhär att det här är superintressant. Vi, vi bevakar det, vi har lite inom våra sådana här innovationslabb och så, här så har vi lite tentakler ute och testar lite grejer. Men vi tror att det här ligger långt bort för vår del. Eh, och, och rent generellt sa han så ligger det långt bort. Han, han pratade 30-50 år. Eh, inte för att tekniken har svårt att lösa detta eller för att eh, rent så här specifikationsmässigt det är säkrare än, än mänskliga eh, förare, piloter. <laughs> så här. Vi har mycket lättare att förl förlåta en människa som sitter vid spakarna och gör ett fel, än att förlåta en maskin som sitter vid spakarna och gör ett fel. Och han exemplifierar då bland annat med den här Uber-olyckan, när, när en människa blev ihjälkörd, vilket, vilket pådrag det blev runt det, att ställa mot att 28 000 människor dör i trafiken varje år i USA. Ehm, på grund av mänskliga fel alltså. Och, och han har rätt i det. Samtidigt så undrar jag, så jag började gräva i det här då över helgen och funderade på det här och väldigt många olika perspektiv och försökte hitta liksom forskning på vad, vad säger forskningen om liksom vår, vår förmåga att förlåta en maskin eller ha överseende med en maskins misstag gentemot våra. Och det finns lite som har petat i det där, men ingenting som jag tycker känns, känns klockrent. Och då blev jag så glad, eller jag blev så tacksam när det här nu i morse trillade in en artikel där man har sammanställt de investeringar som eh, Maya Soshisan, san alltså eh, grundaren och ägaren av Softbank, huvudägaren i Softbank har, har gjort. Eh, han har alltså investerat, jag ska, jag ska plocka fram det direkt här, jag ska ge lite mer data om Softbank sen men, eh, Softbank har alltså investerat 60 miljarder dollar, 60 miljarder dollar i, i 40 olika företag runt autonoma fordon. Det är allt ifrån Uber till, till Toyota, till, till små eh, algoritmutvecklande företag och så vidare. Men summa summarum här, han gör ett jättebett på detta. Han, han och, och alla hans smarta rådgivare runt omkring honom, han har 40 personer som bara jobbar med investeringar runt självkörande bolag. Eller självkörande fordon. Um, alla de har liksom kommit fram till att det här är någonting som är, är värt att investera pengar i. Och han kommer inte att leva 30, 40, 50 år till, det gör han kanske men han är gammal redan i alla fall. Han räknar förmodligen med en, med en horisont på 5 eller maximalt 10 år tills han ska få stor utdelning på de här investeringarna. Och Då tänker jag, då måste det ligga någonting bakom. Jag ska, bara säga, jag ska bara ge ett exempel här också på <laughs> Masayoshi San och hans, hans oerhörda fingertoppskänsla. Så 2000, när han nästan nyligen startade sin investeringsverksamhet, så investerade han 20 miljoner dollar i, i Alibaba, som då var lite en liten kinesisk e-handlare bara. Idag har det blivit ett globalt företag och när de Eh, börs 2014, så hade hans 20 miljoner dollar vuxit till 60 miljarder dollar. Från 20 miljoner dollar till 60 miljarder dollar på 14 år. Och han har mängder, Softbank har mängder sån här fina, bra eh, investeringar bakom sig och förhållandevis få eh, misstag. Så att jag bara menar så här att det är klart att vi, ska, att vi ska arbeta känslomässigt med detta. Vi ska känna så här att men det kommer att vara svårt för autonoma den att slå igenom på bred front för att vi, vi är mer beredda att förlåta en människa som gör ett misstag. Yes that makes sense. Men vi måste tänka förbi de känslorna också. Och jag ska fortsätta gräva i detta. Men som sagt, <laughs> Han har investerat 60 miljarder dollar i 40 olika företag, alla inriktade mot autonoma fordon. Det säger oss någonting. Och det, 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 jag tror fortfarande att det är inevitable. Vi kommer att landa där. Det kommer att bli förbjudet för människor att köra bil. Det måste hända. Det här var en sak idag med mig dem med? Vi ses imorgon igen.